Vad är vi, P? Vi är på Krokebobergsvägen. I? Ja, det vet du fan. Vart är vi? Eka. Nu är snart framme, P. Och jag ser dig. Ja, vi är typ framme nu. Där är en kärringjävel här. Där då? Där då? Nej. Men jag sa ju inte det. Vad ska du? Det är på. Fan, ser ju inget här. Åh, gud, du kan ju skära. Ha feta mackor att göra. Abu Hassan, feta mackor. Ja, jag tar bort fishajet. Så. Då ser man ju fan asbra. Ärligt. Fast... Vi... Ja. Vi återkommer snart. Så är du taggad tills imorgon? Ja. Riktigt, ja. Vilken brick. Okej. Vad ska vara på mackjäveln då? Kinkost. Kinkost. Ja, planerna för imorgon då. Åka lite träning, latcha lite. Mm. Och sen ska vi till systemet. På lunchen, när vi har en timmes lunch, så måste vi åka in till Nässjö. Victor, ja. Jag har en fråga. Ja. Är du med då? Ja. Hur mår naven? Hur mår naven, Victor? Grr. Nej, nu är det barnförbjudet. Ja. Jaha, välkomna. Klockan är... Vi ska se. Klockan är 00:24. Jag kan inte sova. Victor ligger i framsätet. Jag har fått på en jävla p-rulle. Sitter och runkar som vanligt. Ja, ni hör ju själva. Ja. Borde sova nu egentligen? Ja, nu raggar han på växelspaken. Ska upp om 7 timmar. Köra. Så borde du sova nu. Men, ja. Vi har ett nytt kök att somna. God natt. Klockan är nu 2:30. Jag kan fortfarande inte sova. Kommer inte orka upp imorgon, känner jag. Klockan är 16:45 nu och Victor har äntligen somnat. Jag däremot kan fan inte sova. Fy fan, det kommer bli tufft imorgon. Men jävlar, jag ska väcka den idioten imorgon bitti istället. Puss och godnatt. Provkörning av pitbron, ser du hur den funkar? Ja, i finalen. I finalen. Aldrig kört sån här förut. Ja.
tur att det finns snälla människor då. Ja. Fan. Vi får tacka han. Vad heter han? Heter han? Erik. Erik. Vi tackar Erik. Jag tackar Erik, ja. Yeah, I'm knocking on the bank's door. With $1 million, then I'm dropping off the cash flow. See, you ain't heard, I hit a lick. Now my money right, spin it on the U-Haul. Dipping on the turnpike. Call up my dog, swag on my face. Body gon' fall, tell him it's ace. If I catch a charge, nigga, I'ma flee the state. Hit my niggas L.A., Rita, Cali, watch me beat the case. And we are the best. And we say be the shh, like tenacious at the S. I got these niggas on shh, like I gone deaf. And I'm right, right, and you're wrong, left. Check out this bizarre. I am regular, irregular. Tell it, let's be Jamie, be the best rapper. Tur att vi är snälla människor då. Som vanligt om vi ska säga så, jag vann i klass. Viktor kör jävligt bra idag. Faja hojen upp av ramen. Vi kan låna en hoj. Kom sexa i första och femma i andra. Han låg trea då. Alltså, helt klart godkänt. Ja. Det är bara att alla team, ni ska lyssna nu. Ni ska sponsra Viktor. Ni kan inte hålla på och fjanta runt med jävla annat folk. Det är det som gäller. Eller hur? Ja, håll. Ja, det är bara... Ge en hoj, sen ska han åka ifrån Anders och Johan och hela jävla bort. Jag låg ju faktiskt... En träning har vi kört då. Ja. Åh, vad var and that is how we fucking badar in the new blood. Oj, spräckte brallorna. Vi är i Växjö och värmer upp lite. Klockan är, vad fan är klockan? Vi säger att klockan är 9. Ja. Vi sitter på en utsevering här i Växjö. Ska fan flytta hit till jävla underbart stad. Ja, fy fan. Vi ser omkring bara, hur fan det här är gött där. Ja, ni ser ju inte så mycket, men det är fan. Men det är festival här, för fan. Festival. Ja, det känns som att det kommer bli hård natt. Men som sagt, det är riktigt hård. Vi ska ändå flytta hit, så det gör inget. Vi skiter i att åka hem imorgon. Ja. Dricker grogg i veckan. Ja, med Monster, bland annat med sprit. Ni den ser inte mig, men nu gör vi så här. Så ser ni oss här. Den är grym. Ja, den är grym här. Och vad händer? Ingenting. Vi softar runt här på stan. Ja. Gör vi. Vi är fucking... massor. Ja, veckor är vi. Fett med folk, eller? Fett full här, är du då? Det här funkar. Vi ska flytta till Växjö imorgon. Nej, men vi ska tillbaka här snart igen, va? Det är jävligt soft place, alltså. Ja. Vi ska åka till min sommarstuga i Tingsryd, och det är typ 4 mil härifrån. Ja. Och där ska vi vara med våra kompisar vi har träffat ikväll. Oj, oj, oj. Och just det, jag måste pissa. Ja, pissa. Det här är monsterdrickan, motherfucker. Ingen jävla Red Bull, ingenting. Det är Monster. Give a fuck, motherfucker. Ja, yeah. Motherfucker, tja fan. Hon var så jävla ful, vet ni? Fy fan, så där fula bröda finns inte där emot. Ja, närmar oss bilen här. Ska vi se. Finns det något där inne?